Vi kallar till start om 3 minuter. 3 minuter till start. Starten går om 2 minuter. 2 minuter till start. Starten går om 1 minut. Sekunder. Sekunder. 15 sekunder. 15 sekunder. Då har vi bilen i rörelse i lopp 3. Kategori A, Rubin. 4 hästar bakom bilen i detta snabblopp för kategori A. Högst 26 000 prispoäng. Vi har cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen fältet. Granschus till snabbt invändigt som får Månstorps Rasken utvändigt. Följs sen av Mormors Moster Britta och Emmos Karamell. Det är Granschus Tilly i längden till godo på Månstorps Rasken som följs sen av Mormors Moster Britta och Emros Karamell. Då rycker Granschus Tilly, skaffar sig någon längd till godo, nu på väg ut på sista botten långsidan. Det är Månstorps Rasken som försöker suga sig närmare igen. Men det är fortfarande Granschus Tilly. Längden till godo på Månstorps Rasken. Följs sen av Mormors Moster Britta och Emros Karamell. Där framme i ledningen travar Granschus Tilly på.
följd av Månstoppsrasken. Två längder bakom. 500 meter kvar av dagens tredje lopp. Fortfarande Gransjös Tilly i ledningen. Månstoppsrasken försöker komma närmare, men det är de där två längderna som Gransjös Tilly har till godo. Följs en av Mormors moster Britta och Emros Karamell. Då så försöker Månstoppsrasken nu när de närmar sig upploppet. Fortfarande Gransjös Tilly. Längden till godo, nu kommer de in, nu kommer Månstoppsrasken upp utvändigt, försöker suga sig närmare, men det är fortfarande Gransjös Tilly i ledningen. Månstoppsrasken försöker trycka på utvändigt, men det är Gransjös Tilly fortfarande längden till godo med dryga 100 meter kvar i lopp 3. Har vi fortfarande Gransjös Tilly i ledningen. Månstoppsrasken försöker hela tiden suga sig närmare, men det är fortfarande Gransjös Tilly som nu går undan och skaffar sig två längder, och det kommer till att bli enkel seger för nummer 2 Gransjös Tilly, Moa Rosenberg.